Ja visst, barnboken fyller ju 400 år i Sverige i år. Och det ska vi fira. Och det ska vi fira tillsammans med författaren Hans-Erik Engqvist. Här ska han berätta om sitt författarliv. Varför han tycker om att ha nära kontakt med sina läsare. Och varför han tycker om att skriva. Jag hade en dröm. Jag höll på att kasta spjut här ute på ängen. Och så kommer det en man över järnvägsspåret där borta. Och han går rakt fram emot mig och det klickar till i hjärtat på mig. För jag känner igen honom. Det är Jösse Holmér, tränaren för det svenska friidrottslandslaget. Och han säger till mig ungefär så här att jag har stått och tittat på dig pojke. Du är duktig. Och härmed är du uttagen till det svenska friidrottslandslaget i landskampen mot Finland nästa söndag. Jag hade många sådana där drömmar och de handlade om allt möjligt egentligen. Inte bara om spjutkastning, det var världsrekord på 1500 meter och väldigt ofta drömde jag att jag spelade center i svenska landslaget i fotboll mot Danmark och gjorde 3 mål på Råsunda. 75 000 människor satt uppe på läktarna och jublade och skrek så där varje gång jag gjorde mål, ni vet, Hans-Erik Engqvist, Hans-Erik Engqvist. Jag har jättehärliga drömmar. Och jag trodde så intensivt faktiskt på att mina drömmar skulle bli verklighet. Att jag ibland på kvällarna satt ute i vedboden och tränade på att skriva min autograf. För det måste jag ju kunna när jag blev stjärna. Det skulle ju helst då vara en snitsig. Snygg autograf. Hans-Erik Engqvist, författare, född 1934, uppvuxen och bosatt i Dalsland, debuterade 1978 och har sedan dess skrivit 14 böcker. Det är faktiskt 35 år sedan jag öppnade den här dörren. Det ska bli intressant att se hur det ser ut här inne nu. Ja, här ser faktiskt ut ungefär som det gjorde för 35 år sedan. Mörkt är det förstås. Och lukterna, de känner jag igen. Men huggkubben står där den stod. Kan du visa vad jag skrev här inne? Nej. På huggkubben där? Böcker. Nej, jag skrev dikter. Kärleksdikter faktiskt. Det gjorde jag. Min första skrivkammare. När jag inte kan skriva. När jag har kört fast. Då sitter det här pappret där nere i skrivmaskinen. Och hånflinar åt mig. Och räcker lång finger nästan på det här viset. Och skriker. Du kan inte skriva, du kan inte skriva. Och det är fruktansvärt jobbigt. Och jag försöker vara förnuftig och säga till mig själv. Gå ifrån skrivmaskinen en stund. Ta en promenad. Ta en runda på motionslingen. Eller någonting i den stilen. Och jag försöker gå ifrån skrivmaskinen. Men jag brukar inte komma längre än så här. Så är det som om skrivmaskinen drar i mig. Och ropar och skriker. Kan du inte? Kom tillbaka då och bevisa att du kan. Och jag kan inte lämna rummet. Utan jag går runt den här skrivmaskinen som en katt kring het gröt och tittar på skrivmaskinen och på det vita pappret
Och ibland, och där ligger mitt gamla idrottsintresse i botten, så brukar jag faktiskt jabba, låtsas, boxas lite grann mot skrivmaskinen. För det är en fight, verkligen, mellan mig, det vita pappret och skrivmaskinen. Och fighten gäller att få ner kaotiska tankar i någon slags ordning, i något slags sammanhang på det vita pappret. De här träden och buskarna fanns ju inte på min tid. Då var här en alldeles öppen äng med gräs och blommor. I mina böcker har jag förlagt den här ängen utanför ett samhälle som jag kallar för Bråberga. Och där är vår utsiktsgran. Och det här, det måste vara sår efter de spikar som vi slog i för att kunna klättra upp till grenarna. Det är märkligt för att den här granen är precis lika stor nu som den var på den tiden. Vi hade alltid en man avdelad som satt på vakt här uppe, längst upp i toppen. För när man satt där så såg man ut över hela ängen. Och så hade vi ett snöre från toppen bort till hyddan. Och när man drog i det där snöret så ringde det i en liten klocka i den stora hyddan. Och då rusade ju förstås de ut som satt där inne. Beväpnade till tänderna. Det var pilbågar och slangbällor. Innan detta krig bröt ut hade fred varit rådande under en lång tid mellan de fruktansvärda och hämnarna. Men på kvällen den 3 juni 1951 inträffade något fruktansvärt. Man talar om skottet i Sarajevo som en utlösande faktor till första världskriget. Detta var en bagatell i jämförelse med vad som hände den 3 juni 1951 i Dalsland. Platsen använder jag mig av i boken Rymmarna. Men i boken gjorde jag om det lite grann. Jag la in en bäck och en bro här för att det skulle passa mig lite bättre. Och så kom jag hit ner på våren efter det att jag skrivit boken. Och stannar plötsligt här och tänker, men vad har de gjort av bäcken och bro? Det kan bli så i det här jobbet att man blandar ihop fantasi och verklighet. Och det går väl an att jobba så när man beskriver naturen. Det går väl an att plocka in en bäck och en bro och sådär. Men det är väldigt viktigt att man inte jobbar så när det gäller den natur som finns här inne i bröstet på människor. När det gäller känslor alltså. Det går inte att bara hipp som happ stoppa in gråt, förtvivlan, glädje eller sorg. Utan sådana saker, det måste ha sin tid. Man måste jobba med de sakerna så att det ska bli riktigt ärligt. Och äkta. Det är Oslo-tåget som kommer nu. Skammens rodnad borde finnas i ansiktet på vårt folk.
Det är stor skam att de där tysknazisterna får åka genom Sverige. Och nu ska de få mat också. Betänk vart de är på väg. Till vårt broderland för att döda våra bröder och systrar och deras barn. Stor skam är vad det är. Lite längre bort stod Krapphultan i mitten av en skara människor. Han var inte lika lågmäld som gumman. Han ägde en stor gård strax utanför samhället som hette Krapphult. Därför kallades han Krapphultan. Nu kommer de, sa han. Och det har jag väntat på länge. Ni ska inte tro annat än att de kommit för att stanna. Det här betyder att en ny storhetstid snart inleds för vårt land. Tillsammans med Tyskland ska Sverige åter bli att räkna med. Och här ska bli ordning och reda. Heil Hitler, gubbar! Här bodde barnvakten, Larsson som jag kallade honom i mina böcker. Han jagade bort oss från spåret så fort han fick syn på oss. Och det gjorde han ju rätt i, för att det var ju farligt. Och är farligt att gå på järnvägsspår, men det begrep inte vi då. Han blev för oss en myndighetsperson som förbjöd oss att gå på vår väg till vår äng. I de här böckerna förekommer det olika myndighetspersoner som verkligen bär sig illa åt. De trampar, förtrycker andra människor, och det är någonting som driver mig att skriva. Det går tillbaka till min barndom. Då var jag för feg och för rädd att säga ifrån, även när det drabbade andra. En gång var det en örfil, eller rättare sagt ett hårt slag. Jag kan inte påstå att jag idag är så där väldigt modig så att jag i alla sammanhang tar ett steg fram och säger lägg av. Jag ser ofta hur människor blir orättvist behandlade av myndigheter och överhetspersoner utan att ingripa. Men i mitt skrivande vågar jag ingripa här, vid skrivmaskinen. Tar jag ett steg fram och säger lägg av. I boken Dödsklippan ska en rullstolsbunden flicka, Lisbeth, ta sitt liv. Hon tror att Johan, som hon är förälskad i, har svikit henne. Och i sin förtvivlan tänker hon kasta sig ut för dödsklippan. Men vägen dit upp är lång. För mig är det viktigt att pröva och känna efter om saker och ting verkligen är möjliga innan jag berättar om dem. Decimeter för decimeter drog hon sig upp för stigen. Redan efter ett tiotal meter var hon totalt slut. Hon orkade inte ens flytta armarna för att skydda ansiktet, utan la sig bara rakt ner på den barriga stigen. Hjärtat slog så våldsamt att det kändes som ett enda dånande slag. Hon skulle aldrig orka. Egentligen så ska jag inte hjälpa till med benen. För flickan är ju förlamad från midjan och neråt, men det är väldigt svårt att låta bli. Man gör det rent instinktivt, men jag försöker verkligen att jobba bara med armarna. Ja, här är dödsklippan. Fast inte den riktiga. Den ligger på västkusten och där är ändå brantare än vad det är här. Men när jag skrev den här boken så satt jag ofta här nere för att få den rätta känslan för stupet, höjden och sådär. Så det var här de satt.
Lisbeth och Johan. Som grabb drömde jag ofta om författare och de såg ut på ett alldeles speciellt vis. Jag trodde att de visste precis allt och hade all tid i världen. Jag brukar gå upp 4:30 varje morgon, för då får jag ett par tysta och lugna skrivtimmar innan det är dags att ställa i ordning frukost åt min fru Maj och mina två pojkar Mikael och Mattias. Mikael är ju vuxen och klarar sig i stort sett själv, men jag tycker ändå om att ha frukosten färdig när de kommer upp. Ja, och så försvinner då Maj till sitt arbete vid 8-tiden, och en kvart senare så cyklar Mattias iväg till skolan. Mattias rum. Och här får jag egentligen inte gå in, men jag brukar hjälpa honom med att dammsuga i hemlighet så där så han inte får reda på det. Jag kombinerar ju det här skrivarbetet med att vara hemma pappa. Och det är ganska mycket jobb. Städa, laga mat, diska och sådär, men jag tycker det går bra, för att under tiden som jag dammsuger så kan jag ju tänka på vad jag ska skriva för någonting. Nu kommer Mattias hem om cirka 2 timmar. Han brukar komma hem vid 2-tiden. Och då är han hungrig som en varg och vill ha mat. Men idag har det gått bra. Jag hinner skriva. Jag vet inte. På något vis är det som om det kommer tillbaka starkare och starkare med åren av de här minnena från pojkåren. Jag tror att den här ängen är med, mer eller mindre, i alla mina böcker. Det är hit jag återvänder.